Och så är det Salva Demon i golven och så är det sexaren Annemia och så smäcker där till och så ger SO en sammansta bröllare som TP gör det här och nu var det en hand och SO också där var Vivian Johansson bollen att rum och så rätt. Annika Niklasen servar för SO. Och servan för ut av Söjelinjen. Ja. Här är det alltså nervar på. Ta delas inte. Ja, man säger att de failen som kommer här och det är bara att man inte tår ordentligt att spela. Så tar EU satsar sin reserven för att pröva om de vinner här. Och så är det Annika Röjna lucka bollen i Roma där Annika Niklasen och TP väl här så gott ut höcka till och Helga Gottsen för Fätra och så är Annika efter och så är det Karen ska bara få bollen i Roma för Nitchen. Bollen räcker i underkanten av näten och så är TP framför och bollen kommer av blocken till SC men detta nya tar med i nätet och så är Sejan Furjo. Sätt bollen här till Anmia Johansen hävar en chat TP som servar och servar väl. Tar för ett hus att det går bra med bollen för längst att om och TP vinner första setet Sejan 25. Så är det TP som får vid serven och det är Marina Popovic som servar. Här kommer servan från henne. Högt. Torfri tar motor. Väl fram till nätet. Annika är där. Lägger sig bollen till Helga. Och Helga höcker till och räcker i blocken. Och så ner i golven. Och där blir steg till SC. Ser ut som Helga och finns ju suttit på plats nu här. Nutcher sig till SC. Ja, han kan släcka bra smashan här. Han som är längt från nätet. Han ska bara pröva att få han upp efter och så få spela då i bara. Ja, här prövar han så att det fyrer en bladeboll till han får börja in. TP fick steg på Stortorg. Och Heidi Eis och Eisnes nästa serven här. Det kände hon servar efter här står servar bant Ali på Chat Haymon. Marie Rasmussen som inte kan göra vitta. Hon får bra bollen och Asia för inte görs näga igen och tar vi SOS som vinner detta sättet. 25-16. Lägger sig bollen i rum till Marina Popovic. Hon smashar ner i golven. Karen Mikkelsen tvåjde sig fram och röjnar på fätra bollen men de klarar det inte. Och så TP framför Tjej 4. De servar för SOS. SOS framför 16-15. Här kommer servan, hon är gå. Marie Rasmussen till TP teker motor. Annemia lägger sig bollen upp till Katrin Petersen. Blocker en Jess och ger den. Gått ut lägger sig bollen i rum till Marino. Det lär där Salva eller kvarter. Och så ser där Evertrack. Och till TP som görs det. Och det vill säga att det är SS som vinner steg. Och så blir Sejan 15. SS kan bra boja. Bollen i spelet. TP Färfätron och färran i Romator. Vivian teker motor. Och så Annika Stonko till Helga Gottsen. Och han röjner sig vid en blade och loppe. Men lumpar inte Katrin Petersen fram i blotchen och Jan. TP och Etlo alltså. Etlo och Nuccio till TP. Så kommer servan. Och det är Katrin Petersen också som servar. Men så är Heidi Kristiansen framme med nätet. Och hon höcker bollen ner i golven. Så för SO i attresti. Månen 8 steg av månen. Och det är Heidi Kristiansen som servar själv. TP framför vid en stig. SC och serven här. Jim servan. Hon ligger väl. Marina Popovic steger motor och så Annemia hållt ut och hon räcker bollen på loftet och tar över alltså SC i stigen. Så är det 1-1. Skall Berla Bresta till TP och servan kunde för att rummet räcker motorn. Och så lägger det upp till Karen Mikkelsen. Karen höcker till med blocker till TP där. Så rönar om att till SC. Att till Karen Mikkelsen. Höcker till över rätt. Och därför tror på att kan missa bollen ner i golvet. TP damerna och SC vinner finalen. SC vinner det sista sättet 25-22. Och vinner distan 3-8. Ja.